Hallå vänner, välkomna hit. Jag bara, vi ska baka bröd för att jag vägrar köpa bröd. Jag har kommit in i sån sjukt budgettänk så jag bara nej. Jag tänker absolut inte köpa bröd. Vi ska baka 3 olika sorter, 1 idag, 2 imorgon. Och imorgon ska jag även baka karelska piroger. För att jag har lovat Joanna att hon ska få testa det när hon kommer hit. Och de kommer ju på fredag. Alltså så kul, hon och Lina kommer. Och min lilla katt Lovis kommer då också. Välkommen hit i alla fall, jag hoppas att ni mår toppen bra. Förra gången så bakade jag bröd utan gäst. Alla de här 3 recepten är med gäst. Ena receptet har jag fått ifrån Matilda Svensson. Det är hembakta polarkakor. Nästa recept har jag fått ifrån Marie, jag kommer inte ihåg efternamnet tyvärr. Det är i alla fall frallor i ugnsform, alltså rågfrallor i form. Och sen nästa har jag kommit på själv att jag vill göra, och det är morotsbröd i långpanna. Och det är det vi ska börja med. Alla recepten kommer finnas nere i beskrivningen. Och vi ska helt enkelt sätta igång att baka morotsbröd så här en eftermiddag. För att jag behöver ju inte laga mat när jag har gjort så många frysmåltider, helt perfekt. Jag tänker att vi sätter igång på en gång, eller? Ja, men då är vi igång igen med en budgetvecka. Jag ska räkna ut priserna på det här också och kommer skriva det inför varje video. Jag skalar först 150 gram morötter och lägger i 5 deciliter vatten som jag värmer i mikron. Sen tar jag 25 gram jäst och smular ner en bunke och tar det fingervarma mjölken. Det står 5 deciliter vatten eller 5 deciliter mjölk och jag valde att ha mjölk. Lite mer budget hade man kunnat tagit vatten såklart. Ner med det i jästen, och här i receptet så står att man ska ha en halv deciliter rapsolja. Men sen i själva receptet så står det ingenting om olja. Så jag hällde i en halv deciliter olja i det här bara. Och sen ska du ha i 2 deciliter havregryn och 3 deciliter rågmjöl eller grahamsmjöl. Och jag valde att ha rågmjöl för det hade jag hemma. Och behövde alltså inte köpa något extra för det. Jag har alla mina mjölsorter i såna här små olika bunkar för att jag tycker att det är ganska smidigt egentligen. Och så i med rågmjölet, och sen när du har lagt i det så ska du vispa runt det med en elvisp. Så att det får stå sen i 5 minuter och gojsa till sig. När det har gojsat till sig i 5 minuter ungefär så lägger du i 2 teskedar med salt. Och även de rivna morötterna. Och jag rev på den minsta storleken så att det har varit väldigt, väldigt fin rivet. Och efter det så lägger du i, det står 8 deciliter vetemjöl. Jag lägger ungefär i 5 deciliter till att börja med. För att sen medans maskinen är igång lägga i mer vetemjöl. För att se så att det blir en bra deg helt enkelt. Följ aldrig recepterna när det kommer till mängden vetemjöl, utan häll i lite grann i taget istället. Många gånger när jag har följt recepterna på exakt så har det blivit torrt och hårt, och det har helt enkelt inte blivit speciellt bra. Som ni ser här så tar jag bara bort det, och det är fortfarande lite kladdigt. Men jag lät det vara så för att jag hade haft i mer än 8 deciliter nu. Och då tänkte jag att det kanske ska vara kladdigt, jag har faktiskt ingen riktig aning. Därför att när den har jäst i 45 minuter till en timme, jag tror att den fick stå ungefär en timme, då ska man doppa fingrarna i mjölet för att det inte ska fastna. Så jag antar att degen egentligen ska vara lite kladdig. Bort med dig. Så där ja, rätt håll också Ellie. Häll ut degen på en stor långpanna. Jag har en sån långpanna med lite högre kanter. Och sen så stod det, doppa fingrarna i mjölet och pressa ut den, och det gick inte att pressa ut den överhuvudtaget som ni ser, försöker jag här. Så jag tar fram min kavel istället, upptäcker att det går inte att kavla där heller, så bort med den upp på bänken, och det här var så bökigt. Men jag tyckte bara inte att det blev speciellt bra. Men ja, vek upp den lite grann för att det var för stort på ena stället, men för litet på andra stället, vända lite grann på och hålla på så helt enkelt. Så tänkte jag, nu får det vara så här, det ska se hembakat ut, tänker jag. Kolla lite grann på receptet, och nu ska man skära den i 4x5 rutor. Och när jag var på väg att stoppa in den där så kom jag på att just det, jag ska nagga den med en gaffel också. Så nagga med en gaffel och sen in... Nej, det ska jäsa nu först. Det ska jäsa i 30 minuter till.
Och när det har jäst i 30 minuter ytterligare så ska det alltså in i ugnen i cirka 30 minuter. Och jag har 225 grader, för det står att man ska ha sett ugnen på 230 minuter, och det vet jag inte riktigt hur man ska göra. Osäker på om det faktiskt är klart efter 30 minuter, så jag använder tandpetarmetoden och kollar. Är det fortfarande kladdigt, då ska det vara inne längre. Och är det inte fortsatt kladdigt, då kan man ta ut det. Så jag tänkte att jag chansar helt enkelt och tar ut det. Ja, men jag tycker det ser bra ut. Även fast det ser hembakt ut, så ser det ändå bra ut. Kolla vad mjukt det är. Det här såg riktigt, riktigt fräscht ut. Och jag klipper alltid mitt bröd. För att jag tycker att det smular mycket mindre och mindre risk att skära sig i handen, eftersom att jag alltid håller det underifrån. Jag blir så glad när mina barn uppskattar när jag lagar mat. Det här brödet, alltså det ser ju inte perfekt ut för världen i serien. Men alltså, helt magiskt gott. Tar såklart lite tid, men vad som inte det här kostar att köpa i butik liksom. Nej, det var riktigt, riktigt, riktigt gott. Nu håller vi på att göra frallor i ugnsform. Man tar 25 gram jäst, 4 deciliter fingervarm mjölk, 1,5 tesked salt. Se till att det bara mojsas ihop sig tillsammans med jästet. Sen ska det i med 2 matskedar rapsolja och 2 ägg. Och sen ska det in 9 deciliter rågsikt. Och det här receptet blev lite tokigt. Jag hällde i det här rågsiktet om igen. Jag tyckte liksom inte att det vart någonting. Det blev aldrig det här okladdiga ytan. Och det känns inte som att de här olika glutentrådarna typ bakade ihop sig. Utan det vart mer som en lerdeg. Och även fast jag inte var helt nöjd, så hade jag tagit över 9 deciliter rågsikt. Och då kände jag att nu får det helt enkelt bara se ut så här. Som ni ser här, det är fortfarande väldigt, väldigt kladdigt. Men jag tänker att det kanske ska vara så att jag aldrig bakat såna här frallor innan. Det kanske är rätt. Jag fattar ingenting. Jag tycker inte att det har jäst någonting. Alltså det har inte hänt någonting med den här degen. Och jag har gått igenom receptet. Alltså kolla. Jag har gått igenom receptet. Jag fattar inte vad jag har gjort för fel. Jag har gått igenom receptet flera gånger nu. Och jag har gjort precis som det står. Men jag upplever även att receptet som jag försökte följa igår, alltså det stod ju inte rätt på det. Eller det stod kanske, nej, hon har missat massa i det förra receptet också. Och det här har jag följt exakt som det står. Och det jäser inte, så jag vet inte. Har jag för kallt här hemma kanske? Skitsamma, jag tänker att jag tar ut den och så får den jäsa ännu längre i typ formen sen eller någonting. För att jag hinner inte vänta på den här, jag ska ju göra ännu mer. Så vi bara börjar, så får vi se om det blir bra. Kolla nu, får ni se när jag tar ut den här. För det första så släpper den inte från bunken, den sitter som klister. Jag har mjölat bakbordet, men ni ser ju, det har inte växt någonting överhuvudtaget. Och jag vet faktiskt inte vad det var som blev fel. Men jag tar i alla fall lite mjöl och försöker baka det som en typ en rund limpa. För det stod typ att göra en rund och dra ut 12 lika stora delar. Så jag försöker måtta ut det så att det ska bli 12 stycken lika stora. Och det var som att hålla i någon form av barnlera när man gjorde de här, så tänkte jag att det här kommer aldrig kunna bli någonting. Men jag bara gjorde ordning de här bollarna, la dem ihop och sen fick de faktiskt stå och jäsa i nästan 2 timmar, för jag var tvungen att dra iväg på ett möte. Och jag tänkte att det gör ingenting att det står och jäsa längre, för att första jäsningen hade ju inte gett någonting. Nu ska vi se här. Alltså de har ju jäst lite, men alltså de är ju så hårda. Ska de verkligen vara så? Alltså jag vet inte. Så konstigt. Okej, jag måste kolla på receptet. För att se. Vi penslar nu innan.
De ska in i ugnen. Så nu ska vi över till att göra de här karelska pirogerna. Och den här gången testar jag ett helt annat recept med karelska piroger. Som jag absolut inte var nöjd med. Det var lite skillnad på dem. För att i förra receptet så var det ju delvis smör i receptet. Och det var det inte i det här. Men det man tar är 2 deciliter vatten. 2 deciliter vetemjöl. 3,5 deciliter rågmjöl. 1 tesked salt. Och det här ska liksom bli en deg utav det. Och det blev ju en deg. Men jag tror att smöret som jag hade i från förra receptet gjorde att det blev en annan touch på själva degen. För att den kändes väldigt annorlunda. Hur mycket jag än bakade runt med det så kändes det bara annorlunda. Och det märker jag även sen när jag börjar kavla ut det. Ni ska få se vad jag menar. För att i den förra, om ni har sett det receptet, så ta hellre det om ni ska testa att göra karelska piroger. Men det gick inte att nypa fast på något sätt, utan det var som att den liksom, nypningen, när man nöp ihop den så öppnade den upp sig. Dessutom så gjorde jag risgrynsgröten lite för lös. Men ni kavlar det så här helt enkelt, och jag vet att ni gnisslar, men det gör ingenting. Kavla, lägg på risgrynet i mitten och sen nyper ni ihop det längs med kanterna. Men jag rekommenderar inte er att ta det här receptet på karelska piroger, utan ta det första som jag gjorde. Okej, den är inne. Det här var ju verkligen en fail. Om du har gjort sånt här förut, kan inte du berätta vad jag gjorde för fel? Seriöst. Jag öppnade en sån här. Den är ju inte degig längre. Alltså, men den smakar typ deg. Verkligen vad vi gör. Vi lägger på lite smör på en. Och så frågar vi Ville, för att Ville är den enda som är hemma nu. Vi frågar honom vad han tycker. Kan jag äta? Fy fan. Stackars William. Det här var den godaste hittills. Var den godast hittills? Mm-hmm. Goda än den igår. Mm. Okej. Okay. Bra. Tack. Alltså, vad han för konstiga smaklökar. Okej. Okay. Jag antar att vi behåller bröd. Så kan han äta. Vadå godast hittills? Skojan eller? Ja. Jag antar att William äter frallorna då. Alltså vad konstigt. Jag klarar inte av att äta den där. För mig är det som att det bara växer i munnen. Så märkligt. Okej, nu väntar vi på att de karelska pirogerna ska komma ut. Om 40 minuter ska jag hämta Melli. Så vi ska ju baka polarkakor också. Då får vi ta efter att jag hämtar Mellon. Helvete. Så här blev de. Helt skitdåliga kan jag säga. Fy fan vad dålig han vart. Orkar inte. Men man ska ju lära sig. Jag ska inte skylla på receptet. Det är jag som har gjort någonting tokigt. Förmodligen även med de här. Men kolla här. De har ju bara runnit ut. Och grejen var så här att risgrynet som jag gjorde råkade jag göra för löst. För jag upplevde att förra gången var det lite för hårt. Så man ska uppenbarligen ha lite mer löst än för hårt. Kolla den liksom. Nej men skoja eller? Okej, det jag ska göra nu lite snabbt är att smälta smör. Och i det här receptet så står det att man ska smältas. För det första har jag ingen smör i det här receptet. Och det hade jag förra gången. Jag tror att det är bättre. Och nu ska man blanda varmt vatten med smält smör för att pensla på. Det kommer jag inte göra, jag tar bara smör. Här klämmer jag lite på dem och det är ju för att se om de har mjuknat på sig. För de förra gjorde det och de hade faktiskt mjukat på sig och de var faktiskt helt okej goda. Men lite failade bara. Morgon. En ny dag och jag ska göra det tredje receptet. Men vet ni vad? Först, kan inte ni hjälpa mig? Vad ska jag göra med de här? Nu har ju de torkat och de är skapligt hårda, så kompakta. Jag vill inte bara behöva slänga. Kan man göra typ krutonger utav det här? Alltså... Har ni någon aning? Jag tänker att jag fryser in det här så länge och ser om det går att göra någonting på det här brödet. Man kanske skulle kunna göra någon form av
pannkaksgrötmix i ugnen. Jag vet inte riktigt, men det känns onödigt att bara slänga. Och det har också fått mig till att, för att båda de här, här är ju båda bröderna som jag gjort hittills. Båda de frallorna blev totalt misslyckade och jag har följt receptet precis. Det här receptet, alltså receptet på det här fattas det steg eller i felskrivningar som gör, det tredje receptet kommer också från den samma sida. Så jag har valt att inte göra på det receptet. Och det är bra att jag tog en natts vila. För att jag fick nämligen, jag tror att det var en tjej som heter Susanne. Sandra Hultman, tack. Skickade det här receptet till mig och det är lyxiga tekakor. Så jag tänker att vi gör dem idag istället. För att det känns inte bra att göra ett till recept från en sida som man redan har fått. Ja, men ni kanske förstår vad jag menar. Receptet som sagt ligger på bild här, för att jag har det på bild och inte någon text eller så. Men det kommer ifrån Victorias provkök.se. Mät upp 75 gram smör och smält det. Och sen tar ni 50 gram färsk jäst och smular ner i formen. Och sen i med 2,5 deciliter mjölk och 2,5 deciliter vatten i kastrullen så att det blir fingervarmt för att vara det bästa för jästet. Sen i med 3 matskedar med socker. Jag hittade inte mitt matskedsmått så jag tog bara så här. Men det funkade det med. I med 2 teskedar salt. I med 1 ägg. I receptet står det 13 deciliter vetemjöl cirka. Och jag vet inte hur många jag till slut hade i. Men jag började med ungefär 10 deciliter vetemjöl. Och som sagt, jag lägger bara i lite mer i taget tills det blir en bra smet. Den var fortfarande kladdig, men jag tänkte att det här går jättebra. Kolla vad den har fluffat upp sig. Jag börjar lära mig att lägga handduken under så att det inte ska glida runt. Och det här är faktiskt en skärbräda som sitter egentligen under min bänk. Men jag tänkte att det här blir jättebra att kavla på. Och så här står det i receptet. Det står att man ska kavla ut det till en centimeter tjock eller eventuellt något tjockare. Och sen att man ska ha runda fyrkanter för att göra runda cirklar för att göra de här tekakorna. Jag hade inget runt, så i mitt huvud var det så här, vad gör jag nu? Ja, men jag är fyrkanter. Och ni kommer se att de är många olika former. Men det funkade bra det också. Och sen pratade jag med hon som rekommenderade det här receptet. Och jag kommer inte riktigt ihåg vem det var just nu. Men hon sa att hon hade skurit upp det, gjort bollar och sen kavlat ut det efter att hon hade delat upp det i 12 olika delar. Så kan man också göra, och det är nästan bättre än vad jag gjorde. De här ser ju verkligen hemmabakade ut. De ska alltså, innan man stoppar in dem i ugnen så ska de jäsa 30 minuter igen på ugnsformen. Som ni ser, de är väldigt hemmagjorda. Jag delar dem för att de var så tjocka. Sjukt mjukt bröd. Oj, det här var bäst. Tack för tips. Ja, men då så vänner, nu har jag i alla fall bakat 4 grejer. Var av 3 utav dem. Alltså karelska pirogerna var, alltså de var goda att äta. Det smakar karelska piroger, bara det att det är någonting med degen som inte är helt ok. Men det funkar absolut. Ska vi lägga dit Gandalf? Men det här är allt för den här videon. Jag hoppas att ni har gillat den. Och jag ska försöka räkna ut priset som man sparar per
ja, per bröd genom att baka det själv. Mm. Och i värsta fall, om jag inte kan rädda den här, om jag inte kan rädda de här bruna frallorna, så tänker jag så här att man lär sig ju under tiden vad som funkar, vad som inte funkar. Och ja, det är en del av livet det är med. Nej, du ska inte klättra mig. Jag måste ta honom. Tusen tack för att ni har kollat på den här videon. Vi ses i nästa. Och har ni olika tips så får ni jättegärna skicka dem till mig, så kommer jag att testa och göra dem. App, app. Vi ses nästa gång. Puss och kram. Hej.